det bästa med att vara sjuksköterska är att man gör skillnad för människor i deras kanske svåraste stunder i livet. Och det tycker jag är en häftig känsla. Men nu har jag precis börjat jobba här på kirurgen 8 i Malmö. Det är en väldigt stöttande miljö här. Vi jobbar i våra team, men man ber om hjälp kors och tvärs. Hur patienten mår är det viktigaste för en sjuksköterska. Att vara ansvarig för själva omvårdnaden. Det medicinska spelar in jättemycket. Men det är omvårdnaden som är fokus. Allt från hudtemperatur och blodtryck och vilken medicin den ska ha till akuta saker också för den delen. Hjärt- och lungräddning är det vi som startar här om det skulle behövas. Det är ett stressigt yrke, för det är mycket som ska göras ofta och på kort tid. Men det är just det som är lite tjusningen, att varje dag är olik den andra. Man måste ju tycka om att jobba med människor. Så tålamod, förståelse, empati. Jag tyckte att utbildningen på Malmö universitet var bra. Just för att VFU:n varvas med de teoretiska terminerna på sjuksköterskeprogrammet. För att det man lär sig allra mest av på hela utbildningen, det är egentligen ute på golvet så att säga. Det är ute på VFU:n. Det är bara där man kan koppla ihop allting man har läst om i böckerna och använda det i praktiken. Jag tyckte det var jättespännande att skriva C-uppsatsen tillsammans med min klasskompis och gräva djupare inom vissa områden. Det var ögonöppnande att ta reda på saker genom att bara läsa annan forskning. Så att göra en egen studie där jag tar reda på någonting som jag verkligen, verkligen brinner för, det ser jag att jag vill göra någon gång. Man kan liksom aldrig bli fullad, och skulle jag känna någon gång att jag kan allt och är fullad, då är det någonting som är fel. För det här yrket är så utforskande. Och det är till för att man ska lära sig nya saker hela tiden.